Jag är tillbaka på Tekniska museet och ja, jag står vid entrén för ännu ett avsnitt av Nils Prylar. Det enda som saknas är återigen Nils. Ja, det är vi som är i Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Ja, kör vi. Nils, du har vita handskar på dig. Just, vi håller på att förbereda för en utställning, 100 innovationer. Och tar man i gamla föremål så bör man ha handskar på sig. Så är det. Så man inte, man är fet om händerna och sånt där. Så är det faktiskt. Och här har vi telefoner. Och det är lite kul tycker jag. Dels har vi de här kobrarna, eller erikofonen som det hette då. Man tyckte att det var erikofonen, det var någon erotisk underton där, så därför så strök man det ordet faktiskt. Erofonen heter det, och så blev det erikofonen också. Men på svenska så är det kobra hela tiden. Och de här tillverkades av Ralph Lysell. Det var alltså en designer som höll till på Katarinavägen. Vid Katarinagaraget där, en halvtrappa ner, så gjorde han kom från Amerika, han heter Rolf Lysell, han åkte dit Ralph när han kom hem och han gjorde bilar och däck och allt möjligt. Och så skulle han göra en amerikansk telefon, en sån där som man kan snurra omkring med i sängen och bli insnodd i telefontrådarna. Och då så finns de här liksom över hela jorden. Det här blir en dundersuccé, en samlarobjekt fortfarande, och folk betalar en hel del för det. Men för de kännarna som sysslar med detta, de kan lägga märke till att det är olika höjd på dem, för att man bytte, det finns old and new case, för att man fick byta om formen. Så plötsligt någon gång, de här kommer då 53-56 ungefär, börjar man att dela ut dem till Televerket, och så gör man om formen till hammarplast, tror jag det är då 1962 eller något sånt där. Så kolla höjden på de här, för att de är gjutna på lite olika sätt. Okej, det är kobrorna. Här har vi faktiskt en hemgjord telefon. Titta på den här. Det här är alltså gjort av en person, Erik Hult, i Råsunda 1966. Hans gamla bakelittelefon trillade i golvet. Ni vet, den som hör ihop, telefonen som hör ihop med den här. Och då plockade han ihop allting. Och så, med två gafflar och en cigarrlåda, så gör han fingerskivan och alltihopa. Men det här var ju 1966, och då var det ju Televerket, det fina Televerket med herrar i guldknappar, ringde på dörren och sa: hörru du, din telefon ger inte rätt signal, den tar vi hand om. Man ägde inte sin egen telefon. Du har förstört Televerkets egendom. Så den blev liksom insamlad, och så fick han något annat istället, en dialog eller kobra eller något sånt där. Det är lite kul vilken respekt man hade, man ägde inte sina egna telefoner. Det gör man ju nästan inte idag heller, med tanke på avbetalningen. Du har rätt i det, just det. Okej, ja, du förstår vad jag menar. En annan till grej här är det trä. Titta, det här är som candlestick. Det här är alltså de absolut första telefonerna som kom. Det var det här som Alexander Graham Bell försökte att sälja som någon slags hjälpreda till den elektriska telegrafen. Man kunde sitta hemma och få meddelandet: telegram har kommit till dig, bege dig till telegrafstationen. Eller hade man två sådana här uppkopplade till operan, och då fick man stereosändning ifrån operaföreställningarna i sitt eget hem i Stockholm 1878 eller något sånt där. Men allting byter ju uppgift, kan man säga, då 1880, när man börjar upprätta en telefonnät. Och då startar alltså Stockholms Bellförening, och då sitter liksom tant Brun och Grön och Grederin, kan vi kalla dem, i sina stora krinoliner på Västerlånggatan 17, fyra trappor upp, och kopplar upp de 100 abonnenter, tror jag det var, 121 abonnenter som betalar 160 riksdaler om året för att bli uppkopplade på det här sättet. Och det roliga är att det var fri tillåtelse att inrätta såna här saker, så Stockholms allmänna startar efteråt. Det finns 500 telefonbolag som uppstår i Sverige, eller telefonföreningar, kooperativa föreningar och en del var bolag. Alltså det var en kolossal konkurrens på telefonområdet innan Rikstelefon kommer igång, som köper upp hela det nätet. Och det är ett köpt nät. Det kan vara intressant att veta att monopolet, telefonmonopolet i Sverige, var aldrig ett lagstiftat monopol. Det var ett köpt monopol. Det var fritt att bygga egna telefonnät i gångna tider. Men det var ju 20 år sedan.